Thomas Ravelli ös nog genom Portugal ikväll. Det var bara några av kändisarna som representerade tv-laget i deras möte med Team Smyge i Smygehamn i lördags. Men det var också ett flertal spelare med TFF-anknytning på planen. Tidigare vänsterbacken Mikael Ås Nilsson hade dragit på sig Smygetröjan liksom Alf Westerberg. Och på andra sidan stod Mikael Hansson och inte minst den största av dem alla. I alla fall när det gäller TFF-meriter. Benny Guldfot Mortensson. Det var ett fantastiskt arrangemang och jätteskoj att komma hit och se allt folket runt omkring. Riktigt, riktigt trevligt att spela faktiskt. Hur meriterade är ni egentligen i TV-laget? Ja, mediterade. Det är väl rätt rutinerade grabbar där springer runt inne som har varit med om det mesta som går att vara med inom fotboll. Så att, visst finns det mycket rutin i det gänget. Och TV-lagets rutin vägde tyngre denna lördag eftermiddag när siffrorna skrev till 2-4. Även om det handlar om ett gäng avdankade fotbollsspelare och några TV-profiler så märks det att det finns kvalitet i laget. Andreas Andersson med sina 43 årlandskamper på meritlistan har fortfarande mycket boll i sig. Och Jonas Lundén och Abgar Barsson spelade i Allsvenskan så sent som i fjol. Ja, bra, mycket bra. En bra match faktiskt. Många roliga människor och många bra människor. Allt är kul att spela mot folk i olika med både tjejer och killar och äldre och yngre. Roligt. Var det några du har stött på sedan innan? Affe har ju haft en tränare i TFF till exempel, så det, han känner ju väl längre. Vilken nivå höll Affe idag tycker du? Han hade fortfarande steget tyckte jag faktiskt. Det hjälper inte att springa ett antal mil i veckan när man kommer ut på fotbollsplan, så är det helt annat rörelseschema och annat som gäller. Men det är kul. Vilken nivå höll du idag? Idag finns det division 12. Vad tyckte du om din egen insats här? Ja, det kan väl faktiskt diskuteras. Jag måste göra mål på första, jag har nicken. Sen nickar jag förvisso fram till första målet, men man måste sätta dem på mållinjen i alla fall. Vilken nivå håller du nu för tiden? Ja, du ser här ute, det är väl någon korpsserie. Kändisarna i TV-laget lämnade Trelleborg den här helgen efter en lyckad match, en trevlig dag och nya goda minnen att ta med sig hem. Kanske på tiden det för vissa av dem. För det var nämligen inte alla som hade positiva fotbollsminnen från Trelleborg sedan tidigare. Trelleborg borta var oerhört svår att spela mot. Vi fick ju alltid stryk här nere med minnen. Jag tror vi vann någon match med ganska stora siffror, men annars fick vi alltid stryk. Och framförallt när solen gick ner vid sextiden, slutet av juli, och då hade man solen rätt i ögonen, så man såg ju inte bollen i andra halvlek. Så jag gillade inte att spela på den arenan. Det fanns vissa arenor som jag inte gillade. Det var Örjansvall och Vångavallen. Det fick jag alltid stryk. Ja, jag har varit hem några gånger både med Djurgården och Syrianska. Och jag tror jag har vunnit flesta av dem. Men så var det situation 2004 i min comeback när jag flyttade hem från Holland. Så jag fick ett rött kort efter en 15-20 minuter och sånt där. Så att det blev lite blandat. Ja, på något sätt så förknippar man ju lite Trelleborg med Andreas Isaksson som ju startade sin karriär här bakom vad jag förstår och som sen slog igenom våren 97 om jag inte missminner mig och flyttade till Juventus. Då jobbade jag så att jag var här rätt mycket och gjorde rätt många matcher med Trelleborg. Det var lite häftigt sen innan jag började jobba som journalist så åkte jag faktiskt kolla lite när Tom Prahl skapade ett oerhört starkt lag i en massa gamla ratade MFF-spelare och de blev fyra, så att det är väl främst de två som man minns. Lär du mer fotbollsspel framöver? Det är tveksamt.